Efter prisutdelning och ärevärd så har vi 5 minuters paus för att byta i datasystem och öppna banan för valgång avdelning B. Sen kör vi. Jag återkommer med en exakt tid för avdelning B. Men ni kan räkna med att det är ungefär 10 minuter från nu. Kanske 12. I mål mot fel i fas 2 till 30-30.